I juli 1946 fick Otto veta. Som om herrar Hitler, Lindholm och Engdahl kommit på allt själva. Vid kyrkomötet i Milano år 313 beslutades att judar inte längre fick leva i Jerusalem. Äktenskap mellan judar och kristna förbjöds och sexuella relationer straffades med utvisning. Inte heller fick judar och kristna dela måltid. Vid kyrkomötet i Clermont år 535 fråntogs judar rätten att inneha offentliga ämbeten. Tre år senare förbjöds de anställa kristna tjänare eller hålla kristna slavar och kunde då inte bedriva jordbruk. De belades med utegångsförbud under den sista veckan av påskfastan enligt beslut i tredje kyrkomötet i Orléans. I kyrkomötet i Toledo 653 förbjöds de att fira påsk, följa de judiska kostlagarna samt gifta sig enligt judisk sed. De förbjöds att stämma kristna inför rätta eller att vittna emot kristna. Överträdelse straffades med döden på bål eller genom stening. 30 år senare beslöt man i Toledo att bränna judisk litteratur och att judiska barn skulle tas från sina föräldrar och sättas i kloster för kristen uppfostran. År 692 gavs order om att alla judar skulle göras till slavar och deras egendom konfiskeras. Inget nytt under treenighetens sol. År 722 förbjöd påven Leo den III judendomen i hela riket, brände ner synagogor med besökarna kvar inuti och beordrade tvångsdop. Den franska ärkebiskopen deklarerade år 829 att judar stal kristna barn och sålde dem till araber.